Ja, men skitbra, härligt. Tja sammans, varför välkomna ska det vara till en video här på kanalen. Ni har antagligen sett på titeln att det här är sista avsnittet utav AK karriärläge på FIFA 23 här, avsnitt 14 därmed sagt. I fjol så vann vi ju Allsvenskan, vilket gör att vi har Champions League-spel att se fram emot. Vi är också vidare till Conference League-slutspelet där vi kommer att simulera matcherna och förhoppningsvis ta oss ganska långt. Tar vi oss till en semifinal, final så kommer jag spela, men annars så skiter jag nog i det för att jag har inte tiden och orken att sitta här i 3 timmar och spela in det här. Faktiskt, tyvärr, jag ber om ursäkt, men det är så jag är just nu. Sen ser ni också att jag spelar in på lite annorlunda sätt. Jag spelar in via mitt PS5, vilket gör att det kommer bli lite sämre kvalitet. Men jag har som sagt inte tiden och jag pallar inte. Så förlåt för ljuset, förlåt för... Skit, jag har inte tid att snacka, nu kör vi. Som jag gjort tidigare videos så visar inte jag vad jag gör under januari. Fönstret här på samma sätt som innan, för det tar väldigt lång tid. Så jag visar bara att Blomqvist är utlånad, Lund är utlånad, Lund är utlånad, Olsson är utlånad, Lindberg är utlånad, Jimenez är utlånad, Salcedo är utlånad, Karlsson är såld. Han fick ett bra bud på sig från Brentford, vi accepterade det ganska snabbt. Hansson är också såld, otroligt bud fick vi på han. Tagit in en väldigt fin talang här, Eriksson, som är 79 rated tror jag. Och förra säsongen så visar jag en liten, sneaky grej att vi hade köpt in en ny spelare och där såg ni vem det var. Det är i alla fall Alexander Isak som har återvänt till Gnaget. Var någon som sa det typ ett av de första virusen att sista säsongen värva tillbaks Isak. Och grejen är vårt budget ser väldigt fint, så jag är lite tveksam om vi ska köpa någon. 199. Vi väntar till sommaren. Last hour is away. Ja, jag gör som jag brukar. Här har ni alla spelare som lämnar. Ni som vill se det får se det här. Och ja, grattis, där fick ni se det. Kul. Ja, Isak, kaptenen på topp. Vi snabbt simulerar mot Bayern. Ser att vi kör över dem, va, med 2-1. Alltså, vad är det här för lätta matcher? Norrköping hemma. Det är bara att se att vi vinner den här med 2-0. Isak, 2-1. Jag såg att Sundsvall har tagit 4 poäng. Så vinner de här så går de faktiskt om oss. Men vi kommer köra med B-laget. Oavsett motsvarande kvarten kommer vi ta dem. Så B-laget får köra här. 1-0. Stefanelli, målskytt. Blanco, Mondeso, Cardona, Per Ali, ja men han måste jag ju ta upp. Ja, här vill man ju spela såklart, men fan, känns så jävla onödigt. Alltså vi måste ju vinna den här. Nej, vi får simulera, jag vågar faktiskt inte chansa. Duarte, Isaac Newton. Aj, alltså Isaac kommer vara så jävla nytt. Nej, jag vågar inte. 3-0 så hoppar jag över. Alltså det här han gör hattrick efter 30 minuter, han är helt galen alltså. 3-4-0 blir det och det är Duarte, alltså kolla det där. Vi kommer få se mycket av i år. Vi har alltså Rangers i vår åttondelsfinal, 4-1. Vi kommer ju krossa. Då får ju självfallet B-laget köra den här matchen mot Helsingborg borta. Premiären i Allsvenskan och vi ser att vi vinner med 3-0. Alltså den här säsongen, jag tror inte ni förstår. Alltså... ja, det är bara snabbt simulera returmatchen. Det är ju trots allt 4-1 gånger 2. Isak, han visar vilken klass han sitter på. Han är inte högst rated i laget, men ändå. Striken är han och kapten för den delen också. Jag vet inte om ni ser killen i mitten där, men Kang alltså. Han är fin, han är fin. Vi snabbt simulerar med B-laget mot Norrköping hemma. Vi ser att vi vinner med 2-0. Stefanelli gör mål. Vi körde ett VM i förra videon som jag klippte bort faktiskt. Där vi kom 4. Så jag kan bara visa den här matchen för att... ja, men visa att vi fan är keffa som vanligt. With the B-team! Älskar det här. Vi fick då det här laget, Başak Şehir. Vi kommer köra med A-laget såklart och... jag bryr mig inte. Kom igen. Snabb simulera här med B-laget mot Bayern hemma. Vi ser att vi vinner. Vi kryssar med 3-3. Vad fan hände där? Ja, returmatchen mot det turkiska läget. Vi ska se att vi... ja, men vi snabb simulerar igen då. För det gick så jäkla bra senast. Jag fattar inte vad det här menas. Jag skiter i, för vi vinner ändå med 4-0. Vi kan ha 3 spelare på bänken. 7-1. 8-2 i åttondelsfinalen. 7-1 totalt här. Vi har en viktig cupenmatch i semifinalen mot Varberg faktiskt i nästkommande match. Så vi kommer spår här Allsvenskan. Vi har semifinalen i Conference League sen. Så det blir 2-2. När vi fan tagit 2 poäng på 3 matcher i Allsvenskan. Nu fattar jag inte riktigt vad som pågår. Vi fick alltså Feyenoord här i semifinalen i Conference League. Vi kommer att snabbt simulera den här matchen. Går åt skogen så simulerar vi på ett litet sätt nästa. Vi vinner och vi är på god väg till final. Oh, Rafael Rodriguez. Alltså nu måste B-laget bete sig lite här. Jag vet inte riktigt vad som har hänt med dem. Men vinner vi inte här, då blir jag lite orolig. Då måste vi nog förstärka B-laget lite. Alltså jag är lite nojig, trots 2-0 borta mot Feyenoord här så vill jag ändå att vi simulerar. Jag är borta i 2 minuter och det står 2-0. Hallå? Ja men gör de 3-0 alltså, det här är otroligt, vad händer? Ska vara så jävla antiklimax åka ut här nu. Jag har redan förberett att vi ska gå vidare. Nej, ja, och så där, Duarte har ett friläge skulle jag vilja påstå att det är. Han skjuter därmed i målet.
What a save. De letar ju bara mitten hela tiden. Hur fan vad tråkigt att den går in. Alltså den styrs liksom. Så jag släpper in två mål så här snabbt. Då är det kört. Ja, det är fan kört alltså. Där ja, och så där ja, och så där ja. Snabbspel. Lura ut dem i banan. Där ja, och så har vi Abdi Hakin Ali. Där ja. Tristis. Bra, mitten. Där ja. Ja men Isaac Newton. Åh vilket lir. Åh, han tar den. Jag ser Isaac Newton. Isaac Newton. Alltså det där spelet, det är Barcelona 2009 på det. Snabbt bli. Och så där. Isaac motherfucking Newton. Oh, är det bästa bollen man har sett? Det kan bli det, för vi bryter den. Ja, nu har vi ju flyt här. Jesper Ahmed. Nej, 5-5. 5-5, vi vidare till final. B-laget hemma mot Sensvall. Vi ser att vi vinner den här matchen. Ja, men nu har vi ju snett. Ja, får B-laget köra här borta mot Malmö då. Det är lite vila nu faktiskt. Landslagsuppehåll tror jag faktiskt att det är. Vi vinner med 3-1 då. Det är A-laget som nästan får köra nu alla matcher. För det är för svagt av B-laget. Här. Kör en snabb simulering här mot Varberg med B-laget. 2-0 blir det. Där. Lucas Ramirez. Okej, A-laget. Nu gör ni ert bästa här mot Fiorentina. Det är final. 0-0 efter första. Jag tror fan jag hoppar in i den här matchen alltså. Jag vill fan avgöra någonting någon gång i mitt liv. Ja, men vad gör jag... Nej. Där ja. Och så där. Men varför låter jag det gå förbi i mitten så lätt för? Jag är så jävla dålig defensivt. Jag förstår inte. Där ja, Isaac. Fin boll av Jalla. Isaac skjuter i mål. Där ja. Tack. Tack. Jalla, snälla. Ajali. Åh. De ger bort bollen. Äntligen lite flyt. Nej, nu har vi spelet. Isaac. Newton. Nej. Kolla Sera. Alltså Sera får inte den där bollen, men vilken löpning han tar. Och vilket självmål. Conference League winners. Då har vi nästa final här då. Svenska cupen mot Malmö. Vi kommer att köra med A-laget och simulera den här matchen. Det här borde vi kunna ta va. Det laget vi har mött mest och haft mest konkurrens med, det är väl ändå Malmö. Vi har mött dem i typ varje cupenfinal. Vi har förlorat en gång, vi har vunnit en gång på väg mot varandra också. Tror jag, vi kanske har vunnit mer. Jag vet faktiskt inte. Men det känns som att vi har mött dem här många gånger. Och i Allsvenskan har de varit vårt största hotet för titeln då. Nej, vi är riktigt, riktigt bra faktiskt. Ajali, snyggt. Allt sitter här inne grabbar. Tänk på det, allt sitter här inne man har jäbt det. Isaac Newton, 4-1. Nu måste det vara klart. Tappar vi det här, jag vet inte svärda. 4-1, två finaler, två vinster. Nej, otroligt fin artikel. Vi har AIK-mästare. Oj, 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 han kommer till AIK och han vinner. På 7 matcher vinner han hela skytteligan. Vi ligger 2, Malmö leder. Isak kommer jag inte sälja, han behöver vi. Ajala har vi sålt, 85 får vi. Det vill säga, ja men runda slänger sig det 850 miljoner. Får det aldrig att det kunde gå så mycket. Kanske ni undrar, vem tänker du lägga ut här på vänsterkanten istället för Ajalis? Jo ni. Victor, du är min fucking broder. Ja, här är de som har lämnat, ni som vill se det. Och det här är den spelaren som under hela karriärläget som jag har varit mest kär i, om vi säger så. Alltså han tillsammans med Ali, de är ganska lika på det sättet, att de är sköna att spela med. Det är, ja men jag vill värva hem en spelare som jag verkligen har gillat under tiden han har varit här. Eller under hela den här karriären så är Victor Andersson den spelaren jag har haft roligast med. Så 2 miljarder får vi denna fina, fina gubbe för. Här har vi då laget som ska förhoppningsvis ta sig in i Champions League och göra det så bra som de kan där. Och ja, det är ju någon spelare här. Hans Olsson är väl lägst ratad, men fortfarande en gubbe som är väldigt fin. Snabbsim lever mot Mjällby som vi typ kryssar mot hela tiden. Vi gör det inte nu, Isak Duarte. Santos till Liverpool. B-laget ser ut så här nu alltså. Vi har förlorat Kang då som vill låna ut. Vi har Isak som får faktiskt brösta och köra två lag. 4-0 i A-laget. Visa nu degen att ni är bra. Kom igen. 4-2. B-laget mot BK Häcken vinner med 4-0. Vinner vi inte mot dem här så kan vi lika gärna skita i, känner jag. 2-2. Andersson 2 mot Switt. Fint att se att han gör mål, men inte fint att vi kryssar. Snabbt simulerar vi. Mendes, gör något mål här mot Sirius då. Kom igen. Nej. Med tanke på att under hela förra säsongen så var målet att ta oss till just denna tidpunkten. Att vi är i detta nu. Så ja, det här laget, alltså det ska inte gå. Nej, men vad fan är det som pågår alltså? Alltså nu, ja, det här är helt sjukt alltså. Fattar ingenting. Jag tror det skulle vara för tuff grupp. Nej.
Isaac Newton i mål. Ah, din mamma. Fitt. Bra, då var det bra jävla kliv där. Ah, det går för långt fram. Chippen är för jävla dålig. Varför chippar jag för? Viktor skjuter. Ah, bra press på dem. Där ja. Alltså hans löpningar är så Där ja, Duarte. Fan vilken touch. Vilket läge han får. Snälla Duarte. Tack. Mitten har vi Isaac Newton. Intressant. Ett till. Ett till boys. Han skjuter direkt i mål. Alltså fint jäkla geol det där. Kolla på han. Kolla på han. Kolla på han. Det här var därför jag började med man. Aj, gick ut med målvakten lite och det är match igen. Och vidare sig en poll också. Fy fan vad dåligt. B-laget, det är bara brösta. Kom igen, Bayern borta. Vi ser att vi vinner där med 3-1. Fy fan, det är Helsingfors grubbar. Nu, kross. Ah, kross och kross med 2-0. Djurgården hemma, B-laget. Måste köra här, 2-1. Ja, jag får nog simulera det här. Jag pallar inte riskera att vi åker ut liksom. Viktor Andersson 1-0. Och Abubakari mål, alltså vad är det frågan om grubbar? Där är jag. Isaac Newton, 2-1. Jag har väl lyckats vinna mot Helsingfors. Hade vi inte gjort det så hade jag nog sparkat mig själv faktiskt. Men vi Champions League. 2-1 vinst, 3-1, 3-0. Vår grupp i Champions League är faktiskt inte jättesvår. Vi ser inte det här, men vi ser att vi har City den 14 september på en födelsedag. Vi har Fenerbahce, vi har FC Porto. Så det här bör vi kunna ta en annan plats i. City blir tuff, men de andra två måste vi kunna ta oss. Jag kommer att köra höjdpunkter mot City borta. Det är den tuffaste matchen vi har i vår grupp här. Så får vi ett kryss eller en vinst till och med. Då har vi väldigt, väldigt fina chanser att ta oss vidare. Haaland är kvar, han lär ju ha varit en legend för City. Åh, vi får ett läge! Vi har fan, är han redan i mitten? Jag tror fan det, vi slår in den här bollen. Isaac Newton. Så är Isaac. Åh, vi får straff, det är inte sant. Det är inte sant, vi gör världens största bragd. Han skjuter i mål, han är tvåmålsskytt. På Etihad Stadium. Han springer till supportrarna. Där är jag, kolla det kommer ta så lång tid. När vi är här, så där står jag. Gubben där, otroligt. Kolla på han, Sierra. Kolla på Sierra. Hattricket på Etihad. Etihad hattricket! Viktor! Gå in då. Nej, din mamma. Snabbsimulering med laget. Kom igen. Göteborg hemma. Måste vinna 4-0. Vi kommer att göra så här att vi simulerar alla hemmamatcher här i Champions League. Och kör höjdpunkter på alla bortamatcher. Ser att vi... Nej, han har skadat sig. Helskotta. Inte sant. Här var det värsta som skulle kunna hända. Här var det absolut värsta som skulle kunna hända. Fan är det möjligt. Aj. Det är riktigt tragiskt att se när vi ser det alltså. Isak är då borta i 3 månader. Han kommer missa otroligt mycket. Kan hinna tillbaks. Eller han kommer hinna tillbaks i slutspelet om vi tar oss dit. Så det är väl skönt. Vi kommer att behöva köra med Eriksson då på topp. Jag kommer försöka ta hem någon till antingen B-laget som vi har på lån då. Vem tar vi hem? Santos eller Larsson? Hans känner laget bättre. Så vi kör. Ta tillbaks han. Bam. Lägger in han i B-laget. Kör med Eriksson på topp. Han får göra en debut eller comeback ganska snabbt här. Bort mot Varberg. Vi ser att vi vinner med 3-2 och han gör faktiskt inte ett mål, men det gör Steffa och Abrahamis. I Malmö nästa match vinner vi så är vi 11 poäng framför efter 23 matcher. Det är klart då skulle jag säga. Vi måste köra med B-laget. Larsson får fan köra lite trött alltså. Vi ser att Oj. Fenerbahce är borta. Sa att vi skulle, men nu går det så jävla bra. Vi simulerar med A-laget, ser att vi vinner. Så ja, andra platsen borde vi ha säkrat nu alltså. B-laget borta mot Kalmar. Känns jättetufft på förhand. 2-2, kryssar igen. Fenerbahce på hemmaplan, vi kör med A-laget såklart. Och ser att vi vinner med en... det där var inte bra. Nej, men är det möjligt? Är de en poäng bakom oss? Nej, men inte sant. Och jag kommer spela höjdpunkter. Alltså nu, allsvenskan, fokus. Kom igen, straff. Alltså, jag kommer bränna det här, jag lovar dig. Jag kommer bränna det här, jag lovar dig. Duarte! 1-0 vinst. Otroligt viktig vinst. Hur ska vi tänka? Hur ska vi ställa upp nu? Prioritering handlar det här om. Prioritering, allt handlar om det. Vi leder gruppen. Då måste vi satsa mot City. Ja, vi kör B-laget mot Norrköping. Abraham skjuter! Offside. Bort med bollen! I mitt läge. Jag får en straff. Jag orkar inte straff. Yes! Viktig vinst. Som sagt, vi leder alltså gruppen. Så vinner vi mot City eller kryssar också, borde det bli då, för då har vi bättre inbördesmöten, så borde vi klara första plats
och kanske till och med kunna köra ut City också. Så vi kommer att köra höjdpunkter här som vi gjorde senast. Åh, vilken fin match det här har varit. Oj, oj, oj. Och vi får solorädd i 87. Men varför får inte jag spela matchen för? Fan, 2-1 står det nu. Kan dock göra 2-2. Av Eriksson som gör mål. Ajajaj, jag tror det ska bli 2-2. Det kommer bli massa lägen nu bara för det hände. Bra, Noah. Doman. Inte sant. Nej, fan inte sant alltså. Nej, fan inte sant. Vad dåligt. Nej, nu var det kört. Jag var på han liksom 2 gånger och ändå får jag inte bollen. Och jag får en till chans. Vad är det? Alltså det här, de fuckar ju upp här när de ger gratis mål. Då får jag de här chanserna. Han springer igen. Eriksson, snälla. Eriksson. Det är inte sant. Det blir 3-3. Jag tror vi har säkrat första platsen nu. FIFA, ni snear där. Men jag tar fan det. Eriksson, hattrick. Malmö tappar poäng. Nu kan vi förlora en match och ändå vinna serien. Så vinner vi en match till så har vi säkrat guldet. Ja, vi kommer köra med B-laget här hemma. Och hoppas att vi kan säkra bara. Rakt av. Annars blir det ju jobbigt. Nej. Ja, de torskar sista matchen också Malmö. Det är klart, vi har vunnit guld. Vi kommer att simulera denna matchen och låta Milosevic vara lagkapten, för han gör sin sista säsong precis som vi gör. Men ja, i våra drömmar så lever det här laget fortfarande vidare när vi avslutar karriären sen. Men Milosevic kommer faktiskt att lägga skorna på hyllan. Och det är tragiskt men sant. Han kommer att få vara kapten, han kommer att flytta på pokalen. Vi kommer inte få se det lyftet, men vi ser i alla fall att vi vinner med ja, 2-1. Vi tar ännu en gång 70 poäng. Vi kör A-laget såklart och simulera och se att vi... Vi kan ju till och med tappa första platsen om vi skulle kryssa. Ja, kryssa gör vi. Kan ha gjort att City åker ut, men då måste Fenerbahce ha kryssat mot City eller vunnit. Så det känns lite ologiskt. Vi ser att de har... Ja, vi fick inte se det. Ja, vi ska kolla lite snabb statistik bara. Sen går vi in i kommande säsong där. Vi har skyttekungen Nanasi. Han lämnar ju aldrig, känns det som. Isak och Eriksson kör ju få matcher. Isak speciellt, men roll. Vi har målgivande passningar. Ockels har också varit skitbra. Hålla nollor, fint att se. Vi ska se lite personliga statistik här då. Vi har... Målmässigt så har Isak gjort mest, 28 mål, trots att han har spelat minst också våra strikers. Eriksson har vi där. City vann sin sista match. Vi vann faktiskt gruppen, vilket var helt jävla sjukt. Så vi kommer få möta Manchester United, FC Bayern, Roma, Inter, Bort, Dortmund, Barca eller Dynamo Kiev. Det hade varit jävligt kul att köra. Vi gjorde ju jävligt bra ifrån oss som vi ser här. Första plats i Allsvenskan, vinner i Svenska Cupen, åttondelsfinal Champions League. Det här är ett väldigt, väldigt fint år vi har gjort alltså. Väldigt, väldigt fint. De vill verkligen att vi ska stanna. Ja, jag har sålt en del av varför vi ska få in cashen och kunna köpa tillbaka en gammal goding som vi haft under tidens gång. Så jag sålde vår talang Kevin Olsson, lånade ut Royce. Abraham sålde vi sålde Santos, Blomqvist, Ramirez. Och sen så skulle vi också sälja Tristan Johansson för 1 miljard. Men han blev inte klar, så för det var flera dagar sedan vi fixade det. Men han har inte blivit såld. Sen samma med Olof Eriksson där som också skulle säljas. Och vår Hugo, eller Hans Larsson också. Så vi hade ju typ 2 miljarder att kunna få in i den här kassan också. Vi ligger ändå på 300 miljoner. Så det är ju ändå en fin summa. Gedigen summa pengar vi har. Jag tänker så här, Kabuye kör ändå i Real Madrid. Han kör i en bra trupp. Eller ja, ett bra lag. Modesto kör i Southampton. Det är ett lag som absolut är bra, men de är ju inte Champions League. De är ju inte ute någon i Europa här igen. Så för roligare för han komma in i Champions League, komma tillbaka till Gnaget. Jag får se vad de säger om det här. Rui Modesto, Hans Larsson dock ryker. Det är lite tråkigt, men skit i. 98 ratade. Då rullar sista timmen iväg. Vi hade kunnat köpa in Kabuye också om de här affärerna som tanken var att vi skulle sälja blev av. Men tyvärr blev det inte så, utan vi har fortfarande Tristan och de här grabbarna kvar, men det är väl kul på sitt sätt också. Ja, vi fick ett väldigt svårt motstånd här i form av Bayern München i vår åttondelsfinal här. Och vi kommer ju att spela tills vi åker ut. Då har vi gjort vår sista match, då är det klart. Vi kommer inte köra mer än så. Vi kommer då köra höjdpunkter, tänker jag, i första matchen. Går det jättebra, simulerar vi eller kör höjdpunkter igen. Går åt skogen så kör vi hela nästa match. Så det är så jag tänker, för det här går ganska snabbt ändå. Det går lika snabbt som typ en vanlig simulering. Bayern München får vi alltså. En otroligt svår bortamatch det här. Vi får väl hoppas att vi kan hålla ganska tätt bak så inte det är slut efter första matchen. Kommer det kanske inte vara då vi får en straff ganska tidigt. Jag har satt ganska många straffar på rad nu, men det känns som att bara för jag säger så kommer jag missa här. Men Isak är tillbaks efter sin skada. Han kommer skjuta åt höger och gör mål. Vi har 1-0 borta mot Bayern München. Otroligt. Vi har en soloräd Alexander Isak mot en mittback här. Vi får se vad vi tar på. Jo, vi passar ut till Duarte som drar en touch, två touch, skjuter i mål. 2-0. Ja, de spelar bra här. Åh, Jansson är en riktig. Det är en fin räddning. Nu är det Isaks tur att få en passning av Duarte. Vi har 3-0 försök, men vi bränner det.
de får straff på det också. Vi hade 3-0, kunde kanske blivit 3-1 här istället, men nu har vi chans att släppa in och göra det jämnt. Robin skjuter åt höger, han skjuter rakt upp i krysset. Vi har reduceringen. De spelar jättebra här, Bayern, och gör faktiskt... Oh, jäklar vilket dåligt skott. Ja, bra brytning. Just en chans till. Får vi inte, men det blir dock 2-1 vinst till oss. Det är väldigt bra borta mot Bayern. Ja, som jag sa så gick det bra i höjdpunkterna, så kommer vi antingen köra höjdpunkter igen eller simulera. Men eftersom de fick ganska fina lägen där på höjdpunkter i slutet och hela den biten, vi fick också bra lägen. Men vi kommer faktiskt att simulera här vanligt mot Bayern hemma. Nej, vad gör han? Vad är det för touch? Kolla Modesto. Får den också. Fint. Och jag ser den där istället. Jag tänkte passa ut i kanten, men jag ser Abdi Hakim Ali som skjuter i mål. Duarte! Ah! Det här kommer helt fel. Åh! Han bryter den! Då släpper vi mål direkt. Alltså, vad fan är det frågan om? Ja, det här är kanske ett tecken på att vi inte ska gå vidare från det här laget. När vi går så dåligt simulering. Men. Oj, domaren! För helvete. Rött. En touch till. Inlägg. Nej, det är Henke Larsson. Bort. Nej, men det måste ju för fan vara först på den. Noah Karlsson. Bra, Akunni. Modesto. Där ja. Fortsätt löp. Modesto. Han är... Nej, han är otrolig i det läget där. Några år i Premier League och han har lärt sig att skjuta. Hejsa. Oj, vad fint vi lirar av den här matchen. Oj, vad fint det. Lite kaxigt där. Men vi borde vinna. Ja, det gör vi. Vi vidare till kvartsfinal. Okej, vår nästa motståndare i Champions League, det vill säga kvartsfinalen, kommer att vara Leipzig. Det är väl det lättaste motståndet, om man får säga så. Vi kunde fått här i kvarten, tror jag. Åh, vad bra löpning. Har vi 1-0 där av Jesper Ahmed? Jo, det har vi. Vad gör jag? Det är bara kapa. Han får inte rött för det. Det är helt otroligt. Han var inte ens gult. Jag är fan maskin alltså. Blir faktiskt rätt bra Kunja på nicken. Jesper Ahmed igen. Skjuter åt skogen. Det blir 1-0 i första matchen här då. Det känns som att jag har ganska bra övertag på dem. Skulle kunna få in ett eller två mål till alltså. Jag sa ju att jag skulle köra hela matchen om det blev lite jämnt och sådär. Men jag kände ändå att vi hade en ganska bra koll på Leipzig här. Alltså vi kommer att köra höjdpunkter och det är lite risky, för torskar vi det här då är vi ute liksom. Vi kan inte ändra, vi kan inte göra om eller någonting. Så lite risky, men fuck it. Vi är bättre än de här. Säger jag när de får en soloräd efter 7 minuter. Kul. Tänk, det här blir vår sista match i serien. Otroligt tragiskt. Ja, det där målet är snyggt. Jag har liksom ingen att passa. Vad är mina spelare någonstans? Åh! Han tror han ska gå själv, men han passar där. Åh, jag tror han skulle gå in. Där ser jag! Vilken brytning! Nej, inte dålig. Åh! Får vi det här läget? Vi fick det läget! Det är Yassin Ajari! Yassin Ajari hoppar in i en sån här viktig match. Vi har avgjort. Vi är klara för semi alltså. Vi kommer antingen få Spurs eller PSG, med tanke på att City hade vi i gruppen. Så vi bör inte kunna få dem här i semi. Precis som förra gången så fick vi det lättaste motståndet i form utav Spurs. Vi hade kunnat få City eller PSG också. Eller PSG, City har vi redan haft. Så vi skulle kanske inte kunna få dem. Men Spurs har vi fått nu. Och det är semifinal hörni. Det börjar dra ihop sig rejält här. Så skulle vi vinna här är vi i en final. Och då, mina vänner, kan allting hända. Så nej. Otroligt om vi skulle kunna avsluta den här karriärläget med en Champions League-titel också. Jättefin boll till Nunez som skjuter i mål. Och en till chans, skjuter denna gången. Bra räddning av trappen. Han tar den igen, trappen. Det här är inte sant, vi får en straff. Sånt här viktigt skede. Isak Newton. Han tar den. Trapp tar sannoliken allting just nu. Vi torskar med 1-0. Hade kunnat utjämna det till 1-1, men missat tyvärr straffen. Det är bara hoppa in i matchen då. Nu ska vi spela här. En touch, skjut direkt, bara bort sig. Jag ser den där bollen. Ja, inte den. Den funkar jättebra. Vilken passning det blev. Jag slår fan in den direkt alltså. Isaac i mål. Jättefin topp där av han. Vad dåligt försvarsspel. Vad fan gör backarna där? Abdi Hakim Ali min lobb. Första halvlek, 2-1 totalt står det. Och kan bli vår sista halvlek vi kör. Kom igen. Även sista halvveckan jag kör det här året. Nej, nu spelar de ut oss. Jansson är med. Han hade där gått in och hade skjutit Jansson. Domal för hell. Åh, vad nära det är. Jag är så bra på att försvara där. Det ser mörkt ut, grabbar. Nej, vi
får inte fram bollen på något sätt nu. Ja, men jag lyckas inte med någonting nu. Oj, vad fin. Ja. Nunez är förmodligen personen som gör den här serien till ett väldigt slut som är sorgligt som fan. Två mål måste vi göra på 20 minuter och vi har ju fan inte ens kommit på deras straffområde på jättelänge. Nej, det är helt kört alltså. Jag lyckas inte med något. Det här ser mörkt ut. Noah är dock grym i det läget. Nu måste vi göra mål, annars är det nog... Nej. Alltså, vi lyckas inte med någonting. Jag förstår inte vad som pågår. Kolla. Den styrs liksom till dem. Jävla. Tristan har drömläge. Nej. Tiden rullar iväg, mina vänner. Vi har gjort vår sista match i detta karriärläge. Vi kommer att åka ut här i semin mot Spurs. Kanske inte det laget man väntar sig att åka ut faktiskt när man kör ett karriärläge så här. Men de här för numret för stort för oss. Vi har inte så mycket att säga till om här i andra halvlek. Jag trodde vi... Med det där 1-0 målet vi gjorde så hade vi nog bra självförtroende och sådär. Men sen kom ett ganska snårt 1-1 mål och därefter har vi inte alls i andra halvlek kommit igen. Och det vi gör nu har vi inte lyckats göra på hela halvveken. Och sen kommer det så här sent. Det är tragiskt, men tyvärr sant att vi åker ut här i semifinalen. Får inte det här lyckliga slutet som vi fick i förra karriärläget. Och det är inte alltid man får de sluten, hörni. Det måste man ju vara ärlig med att säga. Och ja. Och Tottenham besegrar oss. Vi hälsar dem välkomna till en final mot antingen City eller PSG. Och jag hoppas att de vinner faktiskt. Det skulle vara kul för dem att vinna en titel. Nej, men det här var alltså laget som vi avslutade den här karriären med. Det är ett otroligt fint lag med egna talanger hela vägen egentligen. Förutom Modesto kanske som vi tog in här. Som vi hade inför första säsongen. Men han är ju inte såklart från AIKs akademi från början. Sen värvar jag hem några helt enkelt. Isak är tillbaks och... ja, han gjorde det jävligt bra den tiden han fick vara här. Och eller var, han är här fortfarande, men han kanske lämnar i sommar. Om Brännström kommer till AIK och gör den här tiden han har gjort här i karriärläget, då blir jag otroligt, otroligt glad som en AIK-supporter. Vi får alltså 3 ligatitlar. Vi vinner alltså SM-guld 3 gånger. Vi vinner cupen 3 gånger. Och vi vinner faktiskt en Europa-cups-titel då, Conference League där. Den här videon gjorde vi det, men det var den här videon alltså. Shit, det är länge spelat in. Vi vinner 197 matcher, oavgjort 60, förlorar 49. Vi gör 656 mål, släpper in 340. Ganska mycket mål släpper in där, men det kändes inte som vi släpper in så mycket. Men jebiga, sånt händer. Det är Martin Nashevinska, men jävligt. Vår största vinst kom faktiskt mot Degerfors i kuppen 2023. Och vår största förlust kom faktiskt den här säsongen mot Bayern. Det var inför Spurs-matchen. Den här som vi spelar precis, där jag ville ha alla spelare i truppen på full kondition. Och då blev det ett B-lag, implicit ett C-lag som ja, blev slaktade på hemmaplan av Bayern. Så 4-0 har vi där. Innan det så var det Leeds, då vi hade en 5-2-tors. Det var också i början av seriens gång. Nej, men som sagt, många fina spelare har vi fått fram här under karriärens gång. Duarte och Sierra var ju de vi verkligen tog in på egen hand och gjorde till stora, stora stjärnor. Modesto och Victor Andersson gjorde jag inför jag startade karriären, tog in dem till Nugget. Noah Karlsson samma där, samma med Ali. Så många ni ser här, förutom Isak, de här grabbarna, de är liksom spelare som jag har gjort eller fått in via ungdomsakademin då. Sen får jag tacka så jättemycket för att ni har kollat på den här serien. Det här videon blev lite längre än vad den skulle bli kanske, men nu fick den bli det. Det var årets sista video, så ja, det firar vi väl med en lite längre sådan också. Så tack så jättemycket för det här året. Kommentera vad ni tyckte var roligast med den här karriären. Vill ni ha något liknande i fortsättningen, kommentera också det. Vem var er favoritspelare? Jag måste nog ändå säga att min var Victor Andersson. Samtidigt som att jag gillade Sierra också väldigt mycket. Sierra gillar jag. Jesper Ahmed älskar jag också. Duarte. Det var många fina gubbar. Kommentera er favorit. Ingen slår en gnom dock som vi hade förra karriären. Otroligt fin gubbe. Ja, men nu går en tack så jättemycket. Glöm inte gilla, prenumerera och ta hand om varandra. Så jag ses vanligt i nästa video som kommer nästa år. Skitkul. Ha en bra nyårsafton. Hejdå.